den är spärrad. Va? Ja. Är den? Nej, det var en annan bana. Ja, jag tror att det är här. Har du tagit upp den? Promising. One of us should get up there. Copy that. Jaha, fan. Okej. Ja, vänta, jag har det. Just det, vänta. Så. Nej, herregud. Ja, det är sjuk kvar. Jag går ner då. Jag trodde jag hört som. Har du någon av dig? Ja, en alldeles ovanför mig. Efter han sa att han hörde något. Har jag dödat honom? Fem kvar. Till alltså som vi har markerat. Fyra. Oh, okej, det är två nere och två där uppe. Det är två där uppe? Han som styr radiobilarna, du vet. Okej. Alltså jag vågar nästan inte göra någonting. Jag vägrar vara den som fuckar upp det här nu när det går så bra. Jo, men jag ska ta en av dem. Okej, vänta då. Vänta, gör inget nu då. Nej. Gör inget nu. Nej, jag gör ingenting. Jag sitter bra där jag sitter. Gör inget upp nu. Nej, man kan inte göra det. Okej. Okay. Jag tog radiokillen. Nu är de två kvar där nere bara. Ja. Vänta, jag kommer dit. Hur kan vi ta dem samtidigt? Du tar en och jag tar den andra. Ja. Ja, jag har den här. Men han har hjälm, ja. Vad var det som lät? Fan, jag är så jävla rädd att jag ska skita sig. Ja, jag initierar dubbelavrättning med din lagkamrat. Nej. Men det hjälpte inte han med dubbelavrättning. Jag har fångat den. Har du tagit honom? Nu är det bara en kvar.
Ja, honom, han är ju här. Ska jag våga vänta, det? Vänta, vänta, jag kommer också. Ah, snyggt. Gotcha. Okej, okay. Döda honom. Det tycker jag är. Eller alltså, du håller... One unfriendly? Your agent, we're clear. Nej, vi är klara. Clear, all targets down. Fan, vad skönt. Ja! Fan, bra. Värdet målgripet 300. Det var 30 000. 5 000. Panten. Ja, tack ja. Mig. Det där var ju din förtjänst. Men det kändes som att... Okej, okay. En timme 20 minuter. Alltså, hur lång tid ska det ta egentligen?